Där en liten puff för två av Grannkanalen ettans söndagsprogram. Ni tittar alltså på tvåa. Det finns många uttryck i svenska språket som man undrar över. Till exempel, varför heter det inte för allt smör i Småland? Här får vi svar på ren svenska. Kvällens gäst i På ren svenska är Linda Norman Skugge som skriver uppmärksammade och hyllade kröniker i Fredagsexpressen. Jag vet inte om du tycker jag är oschysst om jag säger att det här är inre monologer, oerhört personliga, skrivna nästan i en talspråksform. Är jag orättvis? Nej, det låter väl snällt och bra. Du provocerar folk också. Vad är det du tror att du träffar så att säga med dina kröniker? Det är jättesvårt att säga, men jag vet att de riktigt, riktigt unga gillar det jag gör. Riktigt, riktigt unga tjejer. 12-åringar och så. Men provocerar du så att säga för att reta? Eller? Men jag tror de unga inte känner det som provokation. De känner nog att det är på riktigt, vilket jag också anser att det är. Men det är väl folk som är äldre som tror jag bara provocerar för sakens skull. Det är väldigt viktigt för dig att vara ärlig i vad du skriver. Du vill skriva sanningen och kompromissar inte. Men så är väl det vagt då. Därför går det inte att till sist göra någonting. Alltså om jag skriver en grej så måste jag ju leva efter det också. Det är lite jobbigt. Ja, det är väldigt viktigt för folk. Det är så mycket klyschor överallt. Och jag står inte ut med det. Så då vill jag skriva som det är. Fast det är enligt mig då. Men ja. Det finns ju ett par till som håller med kanske. Är det schablonerna i språket som du vänder dig mot? Ja, både schabloner i språket och schabloner och klyschor. Alla vanliga klyschor. Alltså även hur man är mot varann och sådana saker. Inte bara språkligt. Talar du om att du vill slå hål på någon slags förljugenhet i vårt sätt att kommunicera? Ja, det tycker jag absolut. Fast det kanske inte går så bra. Men jag försöker. Välkommen till oss. Välkommen också Sture Allén. Ska vi börja med ett brev, Sture? Ja. Det kommer från Borås, från Madeleine Bertsche. Hon undrar varifrån uttrycket plugga, varifrån det kommer. Det är ju skolavslutning i dagarna. Syftar det på att man ska plugga igen det tomrum som finns i hjärnan utan kunskaper, undrar hon? Ja, det är inte dumt. Alltså, plugga betyder ju att man slår någonting i ett hål, en plugg helt enkelt. Men i gammal tid så kunde man plugga något i någon. Det betyder att man slog in något i någon, kanske i hjärnan. Eller inpräglade något. Och det är ju därifrån det kommer sedan att man kan inprägla det i sig själv. Och då pluggar man i den meningen. Så att det är alldeles riktigt, det är det gamla vanliga plugga. Är plugga ett slangord så att säga och att studera är att föredra? Ja, det är stilskillnad. Det är som så många gånger man svarar på det sättet. Det är en klar stilskillnad. Men plugga är ju oerhört vanligt. Ja, men du pluggar? Ja då. Erik Svensson i Helsingborg. Jag blir ofta irriterad när jag i radio och tv hör och i tidningarna läser att en man har blivit skjuten för till sjukhus som han fått lämna efter omplåstring. I så fall, om han hade blivit skjuten, skulle han väl vara död? Är det inte rimligare att säga och skriva att han har blivit beskjuten? Mm. Det här tycker jag är en viktig fråga också. Skjuta betyder ju skicka iväg en projektil av något slag mot något mål. Om man säger att man sköt tjuven i benet så skickar man iväg en projektil och man talar om vad den träffar. Men om man inte talar om vad den träffar utan säger presidenten blir skjuten, då är presidenten enligt gammal användning av ordet död. Och det är skillnaden då mellan att tala om träffytan och att inte säga något annat än skjuten. Och det senare är då att om vederbörande blir träffad men inte dör, då är beskjuten mycket riktigare. För då har man varit utsatt för skottlossning. Men döden har inte inträtt. Så jag tycker det skulle vara mycket bra att rubriksättarna tog hänsyn till detta. Känd finansman skjuten. Det är så oerhört många som uppfattar vederbörande som död och med rätta. Så stor försiktighet här vill jag, skulle jag tillråda. Vi fångar upp frågor som vi har spelat in ute i landet och första anhalt på vår resa är Nybro. Hej, jag heter Madeleine och kommer från Nybro. Jag undrar varför det heter inte för allt smör i Småland. Är det något speciellt med det småländska smöret?
Ja, en välmotiverad fråga. Ja. Ett uttryck som vi använder var och en av oss kanske. Men... Ja, det är ett målande uttryck. Ja. Jag tror inte att det har att göra med smöret i Småland, utan det har att göra med själva språkformen. Det är alltså bokstavsrimmet där, smör och Småland, som har gjort att uttrycket har fått den genomslagskraft som det har. Vi kallar ju det för allitteration också. Och det är en gammal modell. Gammal som gatan och hus och hem och barn och blom och allt detta. Så svårare än så var det inte? Nej, svårare än så är det nog inte. Och man kan ju fritt fantisera. Man kan ju tala om man skulle vilja allt guld på Gotland eller allt öl i England eller vad man nu vill konstruera. Så här har man, om Linda skulle vilja använda ett sånt uttryck, möjligheter att skapa helt nya. Allt öl på ölen? Ja, just det. Det är bara det. Att om man ska ha bokstavsrim på vokal så bör det helst vara olika vokaler. Därför är allt öl i England bättre. Jaha, jag förstod det. Det gamla Eddan som excellerar i detta. Kristina Gyllensköld i Enskede har skrivit till oss. Jag irriterar mig på att folk uttalar klädesplagget smoking som det engelska ordet för rökning. Det var så jag uttalade. Mm. När jag var ung på 50-talet, skriver Kristina, och gick på många fester, var det ingen som inbjöd till rökmiddag. Hur ska det egentligen uttalas? Ja, det traditionella svenska uttalet som fortfarande gäller är smoking. Annars är det riktigt att det är ett inlån från engelskans smoking jacket som betyder rökrock. För att detta ord smoking heter ju inte smoking på engelska, utan det heter dinner jacket. Och ibland säger man bara black tie. För att markera att det inte är frack, då är det white tie and tails. Så att vi ska säga smoking. Men för svenska versionen? Med den svenska varianten. Och det är likadant i danskan och tyskan för övrigt. Linda, du som lever mycket i pop- och rockkulturen. Tycker du att det är fel att blanda svenska och engelska ord och uttryck med varandra? Nej, det tycker jag inte. Tycker du att vi i vår generation är för petiga med det där? Nej, jag tycker ni ska göra som ni vill och vi som vi. För det går aldrig att... Ja, det funkar ju inte. Man tänker så olika. Ni kommer aldrig... Men du vet, de vuxna får göra hur de vill. Bara jag får göra hur jag vill. Så tänker jag. Du använder en hel del engelska, framförallt uttryck i dina texter. Mm. Vad vinner du på det, så att säga? Ibland är det roligt. Nej, jag tröttnar på alla ord. Jag sitter hemma och skriver varje vecka. Och det är ganska... Ja, det är kul om det blir lite nytt för mig själv. Sådär. Och sen så är det ju vissa ord som, om man skulle översätta dem då rakt av till svenska, så är det inte riktigt samma betydelse. Det är inte det jag vill åt då. Men, du tycker att ibland får du bättre precision i formuleringen? Till exempel ordet loser. Det är ju, det är inte samma sak om man skulle säga förlorare. Vad är skillnaden? Det är jättesvårt, jag kan inte, faktiskt inte svara på det. Men det, för mig så blir det inte samma betydelse. Det måste vara de allmänna associationerna, för att grundbetydelsen är ju densamma. Man förlorar någonting. Men det är mycket starkare. Loser är mycket, mycket starkare än förlorare, tycker jag. Jaha. Så det är väl därför. När du talar om detta, vilken målgrupp ser du då framför den när du skriver? Jag tänker ju inte så. Jag skriver ju för mig själv. Det låter ju klyschigt i och för sig. Men det är ju högsta grad för de unga jag skriver. Det är ju det. Mm. Men, och de förstår ju vad jag skriver. Men du är inte heller alltid konsekvent. Ta ordet okej, som jag sätter i stava exempelvis, både med O och med Å som begynnelsebokstav. Fast när det är med Å, då är det mer liksom, i uttalet okej. Så jag tänker. Fast det är ingen som förstår, men jag förstår ju. Men jag måste få komma tillbaka till målgruppen. Tror du att ingen, om jag så får säga, äldre person läser det du skriver? Jag menar, man kan ju se anmälningar. Jo, men de förstår väl inte det jag menar. Det gör väl de unga mycket mer, tror jag. Men alla äldre har varit unga också. Jo, det är väl de då. Men eller det är väl de gamla som har glömt hur det var att vara unga. De förstår inte vad jag skriver. Men de gamla som pinas av sina minnen, de... Ja, lite blygsam är du därför att jag har sett hur delar av kultureliten har hyllat dig för dina krönikor också. Jo. Och de är ju nästan lika gamla som vi och Fasen. Jo. Elina, om vi går tillbaka till det började, när väcktes lusten hos dig för att skriva? När jag var gammal, det var ju typ 5 år sedan, när jag var 18. Då började jag skriva. Inte så som skolflicka, nej, så att säga? Nej, men jag visste, liksom, när jag var liten så var det så att jag visste att jag inte kunde skriva. Och
Jag försökte alltid smita undan och försökte aldrig, när det var skrivjobb så försökte jag se till så att man var två och två och sådär. Alltid två och två så slapp jag göra jobbet. Läste du mycket så som ung flicka om du inte skrev? Nej, men jag vet inte varför faktiskt. Plötsligt så läser du då en studenttidning kan man väl säga. Anmäler dig själv som frivillig, får en chans att skriva och så dröjer du bara en kort tid så skriver du på en av de största tidningarna i Skandinavien. Mm. Jag vet inte varför det blev så. Det blev bara så jättekonstigt, kan jag säga själv. När du gick i skolan då, stimulerades du till att skriva? Väcktes lust i skolan? Nej, tvärtom. Det var ju hat liksom. Och det är väl det då som jag säger alla som alltid får höra att de inte kan sjunga. Och så sjunger de som bara helvete när de blir gamla. Det är väl det jag sysslar med då. Nej, jag vet faktiskt inte riktigt. Jag kom på att jag tyckte det var väldigt kul en dag och... Från början var det ju mycket musiken också. Jag skrev ju väldigt mycket om popmusik och då var det ju popmusiken jag tyckte om. Så det var ju liksom i och med musiken jag kom in i skrivandet. Och då trodde jag ju inte, jag trodde ju hela tiden att jag inte kunde skriva men att jag hade någon förmåga att skriva om band, bra band eller något sånt där. Och det hade ju inte med ord eller med språk att göra. Men sen kom jag på att själva skrivandet var någonting jag gillade också. Så det blev lite... Du nämnde inte ens skolan som ändå är en viktig del av en uppväxt. Fick du ingen som helst stimuli i skolan för att skriva? Från lärare på svenska exempelvis? Nej, jag fick tvärtom. Nej, de bara skrev att jag inte kunde och sådär. Och fick väldigt dåliga betyg. Och... Men hon vill ju ha saker inte jag kunde ge. Hon vill ju ha, det är därför jag aldrig kommer skriva som man ska. För jag, då söker jag upp henne och mördar. Ja, men du vet, jag... Nej, men hon skrev att man måste ha liknelse, måste ha målande språk, måste ha adjektiv och kött och blod på personerna. Och man jag får spykänslor. Så det var en slags mall som du inte ville foga dig i? Och det tänker jag aldrig göra, så det är därför att jag håller på och skriver som jag gör. Utan adjektiv? Ja, utan adjektiv. Det är det värsta. Jag vet, jag kan inte läsa böcker som har så här beskrivningar och hur landskapet ser ut. Och det är så äckligt. Tycker illa om adjektiv? Hörde, när man läser dina krönikor... Så ser man att vissa typer av ord är mycket vanliga. De engelska lånorden har vi nämnt. Där är mycket svordomar. Mm. Men där är också en del andra ord. Just äcklig till exempel. Hat, avsky. Det är mycket vanliga ord. Ja. Det är starka ord. Ja, det är starka ord, ja. Och det är kraftiga känslor förknippade med dem också. Mm. Men det är en sak som att man inte får säga att man hatar saker. För det kan man ju inte göra. Det kan man ju visst. Jag hatar jättemycket saker. Jag hatar det verkligen. Och så får man inte säga att mat är äckligt för att det är så hemskt. Det får man ju visst att jag hatar mat är äckligt. Så det är väl därför. Jag avskyr mycket grejer och så skriver jag om det. Du gick också på Poppius. Vad lärde du dig där? Att jag inte vill bli journalist. Det var det jag lärde mig. Alltså, varför inte då? Jag hade jättebra lärare och så. Det är inte så. Nej, det var den kursen då som hette dagspresskursen. Och det var mycket det att skriva notiser på kort tid och rubriksätta saker. Och det är inte min grej. Alltså. Och, är du noga med att påpeka att min titel, om jag nu måste ha någon, är krönikör. För jag är inte journalist och jag är inte författare. Jag har gett ut en bok. Mm. Ja, men jag är ju inte författare eftersom jag inte har skrivit något nytt. Jag har ju spelat in ett blandband. Det är ju liksom grejer som redan är skrivna. Det är det som är min... Jag kan ju inte bli författare bara för att det finns en bok. Okej, om jag hade gjort nya grejer. Och journalist är jag ju inte eftersom jag inte... Jag är inte reporter. Jag gör inte intervjuer och jag sitter inte på en redaktion. Och, så då får du väl vara krönikör. Känner du någon annan som bär titeln krönikör? Ja, jätteganska många, är det inte? Jo, som skriver krönikor. Mm. Men som uteslutande skriver krönikor. Aha. Och därför kallas för krönikör. Nej, jag vet inte. Men det är det enda jag gör ju. Mm. Så jag kan inte säga något annat. Du är också oerhört självutlämnande och det måste kosta på en hel del, gör inte det? Jo, man blir väldigt ensam. Sitter ensam. Men du är lite ensam varje till din karaktär också. Du sitter inte på en stor redaktion bland många människor och skriver och jobbar. Du jobbar ensam i din kammare. Mm. Jag kan inte sitta bland folk och jobba för det känns som att alla ser det som är på skärmen. Det känns som att folk kan typ läsa det jag håller på det jag tänker skriva. Och det är ju jättepinsamt. Jag tycker alltid så pinsamt så jag sitter själv så jag söker mig till att vara själv. Det är lättare att vara själv för då får man liksom inga krav på en. Att jag kan inte leva upp till de här kraven som när man är i en grupp så är det så mycket krav på en. Och det orkar jag inte med. Du är hellre själv. Det låter som det värsta i hela processen det är att någon läser det också. Ja, jag vet. Nej, men är det så? Ja.
Nej, ja, det värsta är att jag måste läsa det när det är i tryck. Det är jättejobbigt. Men du vill reta också och provocera lite grann. Ibland ser du börja meningar med liten bokstav exempelvis. Det är medvetna felstavningar ibland. Jo, alltså det kan ju reta också, men det är värre. Vissa ämnen kan ju också vara så att, som är provocerande. Men jag förstår inte att man blir upprörd om någon börjar en mening med och. Eller jag vet att man kanske inte, jag vet inte ens om man får det eller inte, men att börja en mening med liten bokstav till exempel. Inte för att direkt att jag brukar inte göra det, men jag skulle ju kunna tänka mig att göra det. Men det skulle jag bara tycka trevligt, välkommen, grattis. Du vet, jag ska bara bli glad om någon gjorde så. Men det är egentligen inte så att du vill spränga hela regelsystemet, ja, så att säga, var och en skriver precis som han eller hon fast vill. Fast inte i vanlig text. Alltså när det är en vanlig artikel eller en seriös debattartikel, då självklart ska ju språket vara strikt och normalt och vettigt. Hur menar du den personliga krönikan? Ja. Vad du gör är med andra ord att skriva ett slags prosapoem. Ja, kanske. Och då är du författare i den meningen. Ja, fast det är ju inget, jag har inte givit ut någonting. Du kan ju vem som helst sitta hemma och skriva vad som helst och kalla sig författare. När man läser dina texter så undrar man ibland hur mycket som är ironi och hur mycket som är allvar. Eller om ironin är ett försök att åstadkomma en allvarlig underton. Du säger på något ställe att det är värt att kämpa för tesen att Fredrik är den som sjunger bäst i Popsicle till exempel. Och det är inte alla som associerar sig eller ställer sig bakom det. Allvarligt i detta? Nej, men jag skrev ju liksom på ett annorlunda sätt i början. Det var väldigt mycket ironi i början mot vad det är nu. Mm. Så jag har svårt ibland att tänka. Jag har svårt att komma ihåg hur jag tänkte ibland när jag skrev från början. Du är inte ensam om det ibland, författare. Men Sture Allén, kan man inte i den här personliga, nakna, självutlämnande krönikan också acceptera att det ska finnas en konstnärlig frihet också för Linda? Ja, naturligtvis. Visst, det är därför jag säger att det är ett slags prosapoem. De som skriver på det sättet har ju som ett av sina redskap att bryta normen. Och det gör du ju titt som tätt. I avsikt att åstadkomma en effekt helt enkelt. Jag nämnde ju några saker som präglar framställningen här, de engelska lånorden, svordomarna och vissa andra ord, men det är ju mycket, mycket annat. Det är ju sättet att uttrycka sig personligt helt enkelt. Ja, innehållet tycker du är viktigt också? Mm. Ja, självfallet. Men är du inte rädd för att fångas i detta, att alltid sticka ut, att alltid vara annorlunda, att det i sig kan bli ett självändamål? Jo, men jag vet inte. Det får man successivt. Jag vet, det kommer väl hända någonting och så får väl det hända. Jag är så trött på att jag får alltid fråga, men Linda, när ska du sluta? När är du klar med det här krönikeskrivandet? Men de frågar ju inte andra som har suttit och skrivit i 30 år. Eller, men just jag är så här, vad ska du göra då? Ska du börja jobba på dagis? Ja, men det är sådär. Just jag ska, när han skulle gå på SOS. Jo, men den naturliga frågan skulle väl i så fall vara att när ska du gå vidare i det skrivande? Nej, men så är det och inte. Och kanske skriva en roman istället? Ja, och gå in i andra genrer. Fast alla är så negativa. Fast det är ju för sig jag med. Men jag tycker det alltid känns som att, ja, när ska du... Jag är så trött på det. Förstår jag menar? När just jag ska börja gå på gatan. Det känns som alla det jävla vill. Typ. Du följer lite prestationsångest rent av. Men drömmer du inte om den stora nyckelromanen? Nej. Det gör du så. Det gör du inte. Nej, jag vet inte. Jag kan inte... Nej, jag är lat. Då vet vi. Ja. Vi ska gå vidare. Du ska få ställa dina frågor till Sture sen också, Linda. Vi ska till Arlöv som ligger i Skåne för en annorlunda fråga. Hej, jag heter Sigvard Levå och bor i Arlöv. Ofta när man är ute och går i villakvarter stöter man på skyltar med texten "Varning för lekande barn". Kan detta vara korrekt svenska? På mig är det signaler att det är jag som ska passa mig. Ja, det verkar vara ganska farliga barn då. Jo, nej, anmärkningen är ju riktig. Jag menar, det som står efter för, det är ju det man ska passa sig för, som han säger. Varning för hunden, varning för svag is och så vidare. Och därför ska man inte skriva varning för lekande barn. Man kan ju ha den här trekantiga varningsskylten som i sig själv innebär att det är någonting man varnar för. Eller egentligen säger, se upp för det är mycket bättre. Se upp, och så skriver man bara lekande barn. Det räcker. Några snabbfrågor. Hans Nordius undrar över ordet parentes, hur det uttalas. Heter det parentes som jag sa först? Heter det parentes? Heter det parentes? Och hur stavas det?
Ja, det är väldigt viktigt att säga att hur den uttalas stavas med det, parentes. Och sen kan man uttala det bokstavsenligt parentes eller med ett ang, parentes. Anita Lindberg undrar, vad kallas den som justerar ett protokoll? Justerare eller justeringsman? Ja, det gamla är ju justeringsman. Och i och för sig så talar man nu om fru talman och vetenskapsman och studioman och sånt där, även om kvinnor. Men vill man undvika det så kan man säga justerare. Och det förekommer rätt ofta. Jag fortsätter att peppra. Sören K. Blom, Årsta, vill veta vilken artikel ska sättas framför förkortningen PM. Med andra ord, heter det en eller ett PM, premomoria? Ja, det heter en eller ett PM. Man kan använda vilken form som helst. Om man säger ett PM så tänker man på att det är en förkortning. PM, ett OS och så vidare. Säger man en PM så tänker man på att det egentligen står för promemoria. Båda är alltså tillämpliga här. Språkkänsliga Gunnel i Gävle undrar bland mycket annat om man kan säga så här. Vi är hårt belastade men vänta kvar. Nej, det är en blandning då utav dröja kvar och vänta. Kort åt. Marianne Nordström i Björum, heter det ett slags eller en slags, ett sorts eller en sorts? Ja, här ser man ju alla möjliga varianter. Och eftersom det heter slaget och sorten så bör det heta ett slags och en sorts. Men det är substantiv som följer efter styr rätt ofta den här obestämda artikeln. Men ska man vara strikt så ska man inte bry sig om det utan alltid skriva ett slags och en sorts. Hur är det, Linda, när du sitter och skriver? Fastnar du ofta i sånt här? Heter det så och så? Hur gör jag då? Jag försöker, då försöker jag hitta något annat. Då skriver jag... Ja. Du skriver om en? Ja, jag skriver om en annan. Det är väl den kloka vägen att gå. Jag har fått brev från Gunnar Enberg. Enligt min mor skulle den 22 februari vara Peder eller Petter Katt. Jag vet inte vem denna Peder eller Petter Katt var. Kan Sture Allén reda ut det? Ja, det är faktiskt Petrus, vår bibliske Petrus, som så att säga besteg katedern en gång när han nämligen blev överhuvud för kyrkan. Och detta är ju 2000 år sedan. Och för att fira den dagen så skrev man i almanackan Petr Katt. Och det skrivs då C-A-T-H, Katedraticus, Petrus Katedraticus. Och detta lästes ut som Petter Katt och det blev liksom en personifikation av förkortningen. Så att Petter Katt finns i folkloren som vädermärke den 22 februari. Om snön föll på Petter Katt så skulle den ligga ända till vårfrudagen till exempel. Den 25 mars. Jag måste bekänna min okunnighet. Jag har aldrig hört det här uttrycket för den här. Du ska läsa i Akademialmanackan. Där står det fortfarande Petter Katt på den 22 februari. Nej, jag har inte fått den. Jag har inte fått den. Jag tror det inte. Linda, det är dags för dig. Vad har du klurat ut i Sture? En ganska vanlig fråga, men jag är ganska nyfiken på det här med nattduksbord och nattduksbord. Och lärarna i skolan är ju så stolta för att de lär ut nattygsbord. För de tycker att de är så duktiga då. Men det heter ju nattduksbord har jag då tagit reda på. Mm. Och varför säger hela svenska befolkningen nattygsbord i så fall? Jag tror inte de gör det. Fast alla, jag i huvud taget. Och när jag läser böcker så är det nattygsbord alltså. Mm. Mm. Fast det kanske är sämre böcker. Ja. Det ursprungliga är nattduksbord och det är fortfarande det som gäller i första hand. Det beror på att man hade ett toalettbord i damernas sovrum där man la en duk som kallades för nattduken som innehöll också damens toalettsaker. Och sen överförde man namnet på det bord som stod vid sängen istället och sen slutade man använda nattduk men ordet lever kvar. Mm. Nattyg var då en tolkning av detta. Det betyder kvinnlig nattdräkt en viss tid och det gör det väl inte ännu. Men nattygsbord är alltså första rekommendation. Mm. Men jag håller med Lina lite grann. Jag tycker också att jag hör både och till slut så blir man vilsen. För vi har tagit upp det här tidigare också. Men... Ja. Fler frågor? Ja, jag undrar om det är så att folk säger fel eller om det är en dialekt. För jag umgås med så mycket folk som ingen kommer från Stockholm. Och då säger väldigt många... Till exempel, gud vad han i Backstreet Boys är snygg, helst han den blonda. Mm. Du tänker på helst där som betyder särskilt ungefär. Ja. Ja. Det, om det är endast att säga att det har förekommit mer tidigare i språket så att det lever kvar i vissa trakter. Men det är inte riksspråkets form.
Det är kort och gott läget. Mm. Så jag håller med om att du har rätt i att reagera. Då ska vi fånga in nästa tittarfråga. Och den har vi spelat in i Göteborg. Hej Sture. Jag heter Stefan Lindsköld och kommer från Göteborg. Jag skulle vilja veta var uttrycken hux flux och helt sonika kommer ifrån. Tänk vad mycket konstigt som vi säger nästan dagligen och som man aldrig tänker efter. Vad betyder det egentligen? Hux flux är ju typexemplet och helt sonika också. Mm. Vi ska börja med flux. Det fanns nämligen i fornsvenskan, lånat från lågtyskan, och i genitiv var flok egentligen. Så att flux betyder i flykten, det har med flyga att göra, i flykten. Och det är ju bråttom då, det går fort när man flyger. Och det där hux som står framför, det är bara tillkommet för rimmets skull som en ytterligare kraftinsats. Så att hux flux måste gå ruskigt fort. Helt sonika? Ja, sonika kommer från franskan där det stavas med C, betyder plötsligt. Men det finns i svenska numera bara uttrycket helt sonika, som ju alla känner till. Jag kommer från Danmark, skriver Dagmar Andersson i Järfälla. Och de svenska presensändelserna vållar mig mycket stort besvär, trots att jag har bott i Sverige i många år. Varför i all sin dal ska en del ord stavas med ER och andra AR? Varför heter det till exempel han spelar och hon sjunger? Finns det några regler eller är det bara sånt som man vet, undrar Dagmar. Ja, jag förstår att det är problem för henne. Men svaret är just detta, att det är sånt som man vet när man är född in i språket. Och jag kan ge henne den enkla regeln att man tittar efter hur orden heter i dåtid. Det heter spela, spelade, men lite sjunga, sjöng. Och de som har adde där, de har alla ar i presens. Steka, stekte heter steker, därför att det heter inte stekade, till exempel. Men du förstår att det här kan skapa svårigheter? Ja, särskilt för danska. Mm. Walter Hellström, tack för brev. Varför sägs det allmänt att det där gjorde du med flit? Flit måste väl vara fel ord när man nog menar med avsikt? Ja, här är det en konflikt kan man säga. Den gamla betydelsen hos flit, den är ju med iver och omsorg och så vidare. Man gjorde något med största flit och la man ner en väldig kraft på det. Men så fram på 1600-talet så fick man ett färdigt uttryck, två ord, med flit från lågtyskan. Eller tyskan i största allmänhet. Och det betyder med avsikt. Så man tog in formen och uttrycket och så fick man den här konflikten mellan det gamla och det nya. Men hela tiden avgör ju kontexten vad som gäller. Det är dags för oss att avsluta och tacka dig, Linda, för att du hade möjlighet att komma till oss. Har du något klokt lustord som du brukar kalla det? Inför sommaren? Ja. Ja. Jag tycker att man kan tänka på Hjalmar Bergman som säger: redan det att glädje finns är källa nog till glädje. Ja, det var vackra ord att ta med sig ut när vi nu gör vårt uttåg i sommarhagen med benen fulla av spring och där vi ska njuta av den blomstertid som nu kommer. På ren svenska, vi säger tack och sätter punkt för den här säsongen.